Funktionen y är lika med 100 000 multiplicerat med 1,4 upphöjt till x uppskattar hur många bakterier y det finns i en odling efter x timmar. Jag skulle svara på de frågorna. A. Hur många bakterier fanns från början? Där här är det ursprungsvärde. Så kan vi skriva här A. 100 000. Bakterier, cirka egentligen allting. B. Med hur många procent ökar antalet varje timme? Så ser ni där är att om det är timme där nu då. Så har vi 1,4 som är förändringsfaktor som måste vara 0,4 eller 4%, 40% ökar antalet varje timme. Det är rimligt därför att bakterien förökar sig så fort, särskilt när det gynnar situationen, varmt eller fuktigt och sådana. Hur många bakterier finns det efter 8 timmar? Så det här kan vi räkna. 100 000. Multiplicerar med 1,4 upphöjt till 8. Så får vi y är lika med. Ska bara räkna med min miniräknare. Exit. 100 000. Multiplicerar med 1,4. Upphöjt till 8. Så har vi ungefär 1,475,000. Ungefär 1,5 miljoner. Jag skriver här. Cirka 1,475,000. 789 eller ungefär 1,5 miljoner. Det kan man skriva där i stycken då. Cirka. Vill ni skriva miljoner så 1,5 miljoner. Kan ni skriva också. Men den här 10 upphöjt till 6 betyder miljoner redan. Bestäm grafisk hur lång tid det tar för bakterien att tiodubblas, alltså från 100 till 1 miljon. Så ska vi titta på grafisk nu då. Skriver jag 100 000. Multiplicerar med 1,4 upp till x. Och sen har vi tiodubblas. 10 upp till 6, alltså blir det 1 miljon. Jag ska visa min skärm där. Ni ser ingenting. Så Windows, jag kan börja med den kanske. Ni ser ingenting heller. Så Zoom, Auto. Där uppe ser vi lite i alla fall. Så Zoom, Out. Där hittar vi där. Så har vi Gesold. Intersection, FM igen. Då har vi 6,8. 6,8. Timmar. Eller cirka 7 timmar. Ja, det var det.